Hej, god morgon och mycket välkomna ska ni vara till Gone Camping och till franska Rivieran där jag och min husbil befinner oss. Framför oss så väntar en fantastisk resa längs några av Europas kanske vackraste vägar och ska vi dricka några av de godaste vinerna. Och det bästa av allt, ni är mycket välkomna att följa med. Efter 200 mils körning från Göteborg så tar vi igen oss på Parc des Morettes kuperade anläggning belägen mittemellan Nice och Cannes. Anläggningen är fylld med tallar som skänker svalkande skugga till de 100 tomterna. Dock så är vägarna mycket smala varför fordon över 8 meter bör söka sig någon annanstans. Du känner säkert till att Rivieran är navet för världens glitter och glamour. Men visste du att här finns också mycket spännande historia att fördjupa sig i? Kanske var det precis just här som Napoleon satte sin fot allra första gången när han klev i land efter exilen i Elba. Säkert i alla fall att det var härifrån han påbörjade sin resa norrut och försöka återta makten. Och rutten han valde, den var exceptionell. Idag hör den till Europas allra vackraste vägar. Därför är det dags att göra husbilen redo för lite äventyr. Vi lämnar campingen och siktar norrut. Vi kör nu på det som en gång var den stig som Napoleon vandrade för 200 år sedan. Idag så går den världsberömda vägen under namnet Route Napoléon. Och vill du köra hela sträckan från Cannes till Grenoble så tar den 2 dagar i skönt tempo. Jag väljer att vika av lite tidigare för att uppleva Gorge de Verdon, Frankrikes svar på Grand Canyon. Här så har Le Verdon-floden ätit sig ner genom de skifferrika bergarterna och mineralerna som den tar med sig färgar vattnet härligt grönblått. Vägarna är magiska och jag kommer på mig själv flera gånger med att svära högt av ren hänförelse. Målet för resan är sjön Lac Saint-Croix där floden rinner ut. Mer inbjudande vatten än så här, det får man leta efter. Någon timme österut ligger Frankrikes kanske mest väldoftande område. Kommer du hit i början av sommaren så får du uppleva ett skådespel som lär få dina sinnen att gå ner i spagat. Så långt ögat når så breder väldiga lavendelfält ut sig och de lila blommorna står i underbar kontrast till den orange-röda jorden. I luften så ligger en förförisk doft som inte alls är påträngande utan bara får min hjärna tänka det måste vara så här som Moder Jord luktar när hon är nyduschad. Under hundratals år så har lavendelodlingarna varit en viktig inkomstkälla för familjerna i området. En av dessa gårdar är Les Agnelles där Joseph är 5:e generationens odlare. Lavendelbuskarna skördas vanligtvis i mitten av juli, ett arbete som förr i tiden gjordes för hand. Family Agnelles start to distillate since 1895, so it's a very old story. Now the 5th generation work. It's a very old story. Skörden tas därefter till destilleriet där man lägger om i ett stort kärl och tillsätter hett vatten. Det får busken att släppa ifrån sig sina underbara aromer som stiger upp med den heta ångan, kyls ned och sedan separeras. Resultatet blir dels en aerosol som kallas lavendelvatten och dels koncentrerad lavendelolja. I think if you come and smell lavender you will stay because we can make a lot of things with lavender. We make a lot of medical things. People has lavender are never sad. Yes, I think I have the best job of the world. Yes. Det är ett väldoftande filmcrew som hoppar in i husbilen och fortsätter färden västerut. Efter en timme så är vi framme vid staden Avignon som ligger vid Rhôneflodens östra strandbank.
Staden är mycket välbevarad och bjuder besökaren på vackra vykort i historiska miljöer. Retour à l'école, je me revois le gringalet. Déguisé en sous pour le spectacle de fin d'année. Sous mes grosses lunettes, j'étais à l'écart dans la classe. Mais je n'ai pas lâché, l'éternel refoulé que rien n'arrête. I Avignon så hittar man något så ovanligt som ett påvepalats. Orsaken var att påveämbetet under 1300-talet inte kom överens med Rom och man flyttade då hela verksamheten till Avignon. Det kom att dröja 70 år innan ämbetet flyttade tillbaka till Vatikanen. Men innan dess så lät den dåvarande påven bygga ett sommarresidens i en pittoresk by strax norr om Avignon. Härifrån så hade man en milsvid utsikt över det omgivande landskapet. Sedan dess så har 700 år och 2 världskrig passerat och idag så återstår bara en ruin. Men byggnaden kallas fortfarande för Påvens nya palats eller Châteauneuf-du-Pape. Visst låter det namnet bekant. Varje år så förser de drygt 300 odlarna vinvärlden med 14 miljoner flaskor av Châteauneuf-du-Pape. För att lära mig mer om vinerna som hör till mina personliga favoriter så har jag bokat in mig på en rundtur hos områdets kanske främste producent, Famille Perrin, som driver sin verksamhet från anrika Château de Beaucastel. Bland reglerna för hur man får odla vinerna i den här delen så ingår bland annat att druvorna måste skördas för hand. Och när man ser hur marken ser ut så säger det sig nästan självt. On the surface you've got what we call the famous galets roulés, which means rolled pebbles. Basically these stones are alpine diluvium from when the glaciers melted. If you feel them, you see how they take in the heat during the day. Yeah. And then give it back at night. So this must be a tough life being a wine. But you know, the best grapes come from vines that have had to suffer. And then here, these are the foudre, so this is the aging part. All the varieties, all the reds age in these big oak barrels. Oh, the character of Beaucastel changes over the years. So a young Beaucastel has nothing to do with an old one. That's the beauty of Beaucastel. So now we'll try the Beaucastel red. This is fantastic. I never had it, so I heard some really good things about it. See if it's true. Let's see. So this is the current vintage at the moment, 2013. It's lighter than I thought. It's a wide palette, but it's not as heavy. Ba-boom, ba-boom. Yeah. Considering how young it is, it's true that when they're young, sometimes they can be very powerful. Yeah. You know, with I the tannins think and everything. The tannins are very strong and tight. Lots of everything. Lots of alcohol. Lots of fruit. Lots of tannins. Loud. Yeah. Of course, all the galets, the limestone, and even not even just the terroir, what's growing around it. So it's you often describe a wine as garrigue. Garrigue is the French countryside, so that these smells that you can pick up today of pine and rosemary and wild thyme and things like that you can pick up in the wine, and that's what it's everything, the environment. Det jag gillar med vinerna från Châteauneuf-du-Pape, det är den underbara kombinationen av pondus och finess. Och det är tur att husbilen har ett generöst lastutrymme. På eftermiddagen så checkar vi in på Camping Pont de Avignon som ligger vackert beläget på en liten ö mitt i floden Rhône. Här så bor det bara ett stenkast ifrån staden Avignons sevärdheter, samtidigt som du har fördelarna av en lummig och sval omgivning när solen gassar. Stora träd ger önskvärd skugga under den varma delen av året. Om inte det räcker så finns det alltid en stor pool att svalka sig i. På området så finns 275 platser för husbil och husvagn samt ett 10-tal tältplatser. Ikväll mina vänner så blir det getostfrittata med grillade paprikor. Och det är dels för att det är någonting jag gillar väldigt mycket, men också för att det passar väldigt bra med ett glas kallt rosévin. Och rosé är någonting som man gör hos familjen Perrin förutom de röda och vita vinerna som vi testade tidigare idag.
Vi börjar med att slå ihop en fin omelettsmet. Jag vispar samman ägg, grädde, persilja, lite salt och några varv med pepparkvarnen. Så svårare än så inte det. Då går vi på löken som är det första som ska hamna på stekpannan och sedan på grillen. Och medan rödlöken ligger och gottar till sig så ska jag faktiskt göra detsamma med hjälp av ett glas kallt rosévin. Och det var gott. Så, då börjar den här bli lite mjuk och fin. Och det är dags för omelettsmeten. Och så får den stå här och stabilisera sig i kanske 2-3 minuter innan vi lägger i getosten. Och så får vi plats med lite i mitten. Där! Hade du varit här nu så hade jag haft förmånen att få bjuda dig på en getostfrittata med grillade paprikor. Och med det här så sätter vi också punkt här i Provence. Och så hoppas jag att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Vi besökte lavendeldestilleriet Les Agnelles och vinproducenten Famille Perrin. Under vår vistelse i Provence så bodde vi på Parc des Morettes och Camping d'Avignon.